Hej, Nisse här, den genomsnittliga politikern. Idag ska vi ta och jämföra Stefan Löfven med Darth Sidious. Låt oss kolla på dem var för sig först. Stefan är Sveriges statsminister. Han tillhör Socialdemokraterna. Deras politik är ungefär så här. Enligt Wikipedia. Allas lika värde. Demokrati, marknadsvärde, människovärde, frihet, jämlikhet, solidaritet, frihet, jämlikhet. De upprepar bara samma sak hela. Vad fan? Och så har vi ju Sidious. Han är kansler i någon galax, om man inte får veta vad han heter. Han vill ha fred och kärlek i en enad galax. Men nu tar vi det har gemensamt. Det är båda Sith Lords. De styra galaxen slash Sverige som kejsare. Båda kan skjuta blixtar och händerna och bemästra konsten med låtsasstrid. Det ser ut som snälla bingospelade gubbar. Det blir rinkiga och ännu ontare. Sidious en lärling Darth Vader. Och Stefan har ju Mikael Persbrandt. Sidious är en armé av kroner och sen några andra snubbar i vit rustning senare. Och Stefan han har ju SSU. Stefan har även gått en svetskurs, vilket bevis på att han också tänker bygga sin egen dödsstjärna. Så vad har vi lärt oss idag? Jo, rösta på Socialdemokraterna, för vem vill inte att stjärnornas krig ska bli på riktigt? Tänk Lasvärd, Rimskäp och Artodito. Det var grymt. Att Stefan blir kejsare ett tag innan det bällar så hårt, det får vi stå ut med. Så gilla denna video så får ditt eget lasersvärd. Tyvärr var ju bara rosa kvar, men om du säger eller gay så spelar det ingen roll. Prenumerera för att bli en alkoholist idag.